I den här lektionen ska vi titta lite på jonföreningar och även joner. Och grunden för jonföreningar det är att alla joner vill uppnå ädelgasstruktur. Med andra ord, de vill ha 8 valenselektroner. Ett fullt yttre skal. Det är det stabilaste läget en atom kan ha. Det är ju ädelgaserna. Och en jon uppnår det här genom att ta upp eller släppa ifrån sig elektroner. Och då har vi ju så att vi har lite olika sorters joner. Vi har så kallade kationer. Och de är plusladdade. Ofta är det ett plus eller 2 plus. Och då har vi ju exempel som till exempel Na plus eller kalcium 2 plus. Som typiska exempel på kationer. Plusladdade joner. Och i motsatsen till dem så har vi anjoner. Anjonerna, de har en negativ laddning, till exempel klor. Och klor då, den blir ju till en negativ laddning. När klor kan ta upp en elektron, då får vi en kloridjon, Cl-. Det här, ja, natrium går till en Na+, plus en E-. En fri elektron som måste tas upp av någon givetvis. Medan i anjonsfallet så tas en elektron upp och blir en jon. Så där har vi de två olika grupperna, typerna. Kationer, positivt laddade, släpper ifrån sig en elektron. Medan vi har de negativt laddade anjonerna som tar upp en elektron. Eller flera förstås. Och då är det så här att olika laddning attraherar varandra. Om vi har en Na+ och en Cl-, då finns det ju olika elektriska laddningar här. Och om du kommer ihåg när du har använt magneter någon gång, så är det så att pluspolen attraherar minuspolen. Då får vi den här effekten att de dras till varandra. Och då kombineras de då till en NaCl. Nu är det så att det finns ju inte en liten bit sån här. De åker inte omkring 2 och 2. Utan joner finns i kristaller. I fast tillstånd är det kristaller. Och det är helt enkelt så att de bygger upp en regelbunden kristallstruktur. Där till exempel Na plus Cl minus Na plus Cl minus, Na plus, Cl minus, Na plus, Cl minus, Na plus. Och så vidare. I alla dimensioner, både tvådimensionellt och tredimensionellt, så byggs det upp en enkel kristall. De här kristallerna har olika form för olika ämnen. Just natriumklorid, vanligt koksalt, har ju en kubisk form. Och tittar du på en saltkristall, en vanligt koksalt matumkring, så kommer du se att den just är kubisk. Ser ut som en rätblock av någon form. Antingen en ren kub eller ett rätblock. Och då, så där är de kristallerna. Där är, och de här ser ut så här för att då har vi till exempel natriumen här i mitten. Den har då klor, negativt laddade kloridjoner, närmast sig på alla sidor. Och då är det stabilast. Det är minst läge där två positiva hålls nära varandra. Vad har de för egenskaper när de bildar sådana här jonföreningar? Ja, de är hårda. Genom att kristallerna sitter ihop med starka krafter, då blir kristallen hårda. Relativt sett. De har också hög smältpunkt.
genom att de har en hög hårda, sitter fast med hårda krafter, då får vi en hög smältpunkt. Och det här innebär att vi får hög där, det är svårt. Vi talar om för vanligt salt så är det 1000 grader närmare innan det smälter. De flesta jungföreningar har ännu högre smältpunkt. Det är alltså mycket svårt att få dem att sära på sig. De leder inte heller ström i fast tillstånd. Utan när de sitter i fast tillstånd, då sitter ju alla jonerna på plats. Det finns ingenting som kan föra över en elektrisk ström. Eftersom elektrisk ström är ju när elektriska enheter flyttar sig, elektroner eller någon annan. Och det finns ju inget läge för det när de sitter fast i den här fasta kristallen. Däremot, om man löser upp dem i en vätska som vatten, då kommer de att bli elektriskt ledande. Och det är ju helt enkelt så att det här beror på att nu har vi en massa fria joner i lösningen. Och de fria jonerna, då kan vi leda elektriskt ström. Och de här då är lösliga av i så kallade polära lösningsmedel som till exempel vatten. Så att vissa saker löser du lätt jonföreningar, till exempel vatten, medan till exempel inte går att lösa upp ett salt i olja. För det olja är inte ett polärt lösningsmedel. Och det ska vi titta på en senare lektion. Vad är egentligen ett polärt lösningsmedel är? Det är någon vätska som där molekylerna har en plusände och en minusände. Vad heter då? Hur döper man de här? Du har hört mig prata lite och sagt kloridjoner och natriumjoner och sagt. Men vad använder man för namn och när? Jo, vi har anjoner. Och anjonerna, de får en ändelsen id. Och då har vi till exempel kloridjon. En kloridjon. Vi har en fluoridjon och vi har fluor och så vidare. Däremot sammansatta joner, där ser det lite annorlunda ut. De sammansatta anjoner, de får ändelsen att till exempel sulfat nitrat. Där har vi sammansatta joner. Det här är ju då sånt som SO4, 2 minus, NO3 minus. De heter alltså ändelsen AT. Kationer, där är det tristare. De får helt enkelt heta jon. Natriumjon, magnesiumjon, kalciumjon och så vidare. Positiva. Om du noterar där, när de bildar joner, ja, då är det ju de metallerna som bildar kationer. Medan det är icke-metallerna som bildar anjoner. Det här har ju att göra med deras position i det periodiska systemet. Det är helt enkelt lättare för en metall att släppa ifrån sig elektroner än att ta upp dem. Det här med hur många de kan släppa ifrån sig. Tittar du på periodiska systemet så kan du tänka att det skulle kunna finnas plus 5, plus 6. Där någonting släpper ifrån sig ett mycket stort antal elektroner. Eller mycket högt negativa. Men sanningen är att det här blir svårt att göra. Det är så att vi har bara ett fåtal plus högt laddade kationer. De flesta är plus 1 eller plus 2. Faktum är att när det gäller plus 4, då känner jag bara till 3 stycken. Och det är tenn, nickel och bly som kan bilda plus 4. SN4 plus
NI 4 plus och PB 4 plus. Alla andra, där rör det sig alltså mycket lägre laddningar. Utan plus 3, ja det hittar vi på metaller som aluminium, kobolt, krom, guld, järn. Där har vi plus 3 joner. Medan plus 4, det är bara ett fåtal. Anjoner, ja där är det ännu svårare. För där är det så att där finns ju redan existerande. Det finns existerande elektroner och de tar emot. Det blir en negativ laddning, det blir svårare att pressa till en till negativ laddad elektron när det redan finns ett överskott. Och det finns några få enkla 3-joner som kväve 3- och fosfor 3-. Men däremot finns det inga 4-. Så att när det gäller anjoner, där är det mycket mer begränsat. Där har vi max 3-. Men normalt är det -1, -2.